Nej, alltså jag tror nog att Valborg är en sån kväll där alla vet att man ska grilla. Men körsång och studentmössor då? Det tycker jag också är viktigt. Körsång är det viktigaste av allt. Kan du sjunga Sköna maj? Ja. Jag tänker inte göra det. Välkommen till vår bygd igen. Ja, Valborgsmässoafton vill vi ju vara ute. Och vad blir det då för väder denna kväll när vi vill grilla, sjunga i kör och elda brasor? Ja, vi har ett ostadigt väderläge faktiskt på gång här och vi får räkna med en del regn, men främst under förmiddagen. Och det kan vara så att kring lunchtid drar förbi ett område med skurar som kan vara lite intensivt på sina platser, men så småningom så drar det förbi och skuraktiviteten minskar framåt kvällen och det finns faktiskt chans till någon solglimt, men man ska väl inte utesluta de här skurarna helt och hållet. De brukar ha en tendens att hänga kvar lite grann. Du, nu alla de som ska tända brasor, hur är det med vinden, Valborg? Men den tilltar faktiskt framåt eftermiddagen och till kvällen så får vi först måttlig, sen faktiskt friska sydvästliga vindar, så att det kan vara lite blåsigt när det är dags att elda framåt 8-9 till på kvällen. Du, om vi blickar framåt sen 1 maj och 2 maj, hur ser det ut i helgen? Det regnigaste och blötaste ser ut att ligga här under fredagen, men skuraktiviteten finns kvar även under lördagen. Även om det torkar upp lite grann och solchanserna bör öka. Och ska man vara utomhus i helgen och ute efter sol så ser söndagen bäst ut i nuläget. Till sist, hur tycker du själv man ska fira Valborg? Ja, man ska samlas kring en brasa och så ska man lyssna på de som sjunger bra. Själv så sjunger jag hellre än bra, så att jag är nog tyst och lyssnar helst. Himlen ler i vårens ljusa kvällar, solen kysser liv i skog och